Klassen, welcome back! Idag ska jag göra en video, jag har velat göra den här jättelänge. Men jag har bara inte kommit till skott. För jag är sämst på det här. Jag är jättedålig på det här. Jag erkänner mina brister i livet. Jag är sämst på smink. Idag så ska jag sminka mig som Felicia Aveklev. Och jag har valt ut en video här. Och det är klart som fan att jag ska välja den svåraste. Jag har skjutit upp den här videon i typ ett år. Och nu förstår jag varför, jag får typ ångest. Gud, jag mår så jävla dåligt. Åh, nu börjar jag svettas. Åh gud. Jag har valt ut en sminkning från hennes YouTube-kanal. Och jag tänker att jag ska följa den från start till slut. Och jag ska verkligen göra mitt bästa. Men ni ska veta att jag kan absolut ingenting om smink. När jag står där på Sephora vid sminkhyllan, jag är som en man när jag står där. Jag fattar ingenting. Det är som sminket som jag har. Det ska ni veta. Det är inga lyxgrejer här. Det är liksom borstar från 2017 som jag inte har tvättat sedan jag köpte dem. Och det är så här trasiga liksom. Man tager det man haver, sägs det. Så jag tycker att vi sätter igång direkt. Jag ska sätta på mig den här. Lite proffsig kan väl ändå vara. Oj. Fel. Åh gud, jag märker att jag är nervös. Det bara går alltså helt fel. Alltså tänk om jag skulle ha en sminkkanal. Herregud. Okej, jag kommer flytta lite till vänster. Och välkomna tillbaka till ny video på min kanal. Så, nu ser man helt cute ut. Och vi ska börja med att applicera en primer. Den här kommer från Fenty Beauty och är deras Pro Filter Instant Retouch Primer. Min kommer från NYX. Oh my god, alltså jag skulle aldrig säga det. Min kommer... varför det är så gult, jag tror jag skäms. Okej, min Olivia, hjälp, ta mig härifrån. Jag har en från NYX, den här har jag precis skaffat och den är faktiskt bra, men det känns som att ni inte tror på vad jag säger nu, för att jag kan ingenting om smink. Jag tycker att den här är jättebra. Nu kör vi. Jag tycker den här primern är grymt återfuktande och jag gillar den starkt. Så jag brukar ta ungefär 2 pumpar. Det räcker rätt så långt, 2 pumpar. Ja. Så vi bara kladdar ut det lite överallt. Jag tycker det är väldigt viktigt när man vill ha denna fina sommarglow att ha en återfuktad bas. Både primer och moisturizer. Innan jag applicerar min primer har jag essence lotion, serum, kräm, ögonkräm, allt. Hudvård ska ni veta, där jävla är jag grym. Det är liksom, det är cleanser, det är toner, det är ett serum, det är ett annat serum, det är ögonkräm, det är över här och så. Alltså det är olika nattkrämer, det ska moisturiza, det är en för natten, det är en för dagen. Ibland, alltså du vet, det är för vintern, det är för sommaren. Där kan vi snacka, för där är jag pro. Så att jag verkligen håller mig återfuktad i grunden. Exakt. Nu när det har fått funka in så går jag över till foundation. Mm. En stor favorit just nu är Hourglass. Jag tror den heter Stick Foundation. Jag har den i färgen Warm Ivory. Den har äntligen kommit till Skandinavien. Jag köpte min i LA när jag var där förra året. Ja, jag köpte inte mina i LA när jag var där förra året. Jag har 2 stycken från NYX. Varför jag har 2 stycken, det är för att en är mörkare och en är ljusare. Jag kommer blanda dem idag, för under vinterhalvåret är jag jätteblek. Då har jag en som är ljusare och nu har jag faktiskt brun utan sol. Så då kommer jag ta den ljusa. Då brukar jag göra så här. Alltså gud, alla makeupartister nu kommer bara... Girl, vad gör du? Så jag tar den ljusa. Jag tar några droppar av den. Så. Ja, lite till kanske. Sen tar jag den mörka. Kanske 3 droppar. Blandar ihop det. Oj, nu rinner det där. Men gud. Och där har vi dagens foundation, mina vänner. Hur jag applicerar den här är att jag bara ritar på den där jag vill ha den. Det vill säga i my entire face. Men gud, hon har ju, det är ju som en stick. Jag har den här.
De här är faktiskt nya, den ser inte så himla ny ut och jag borde ha tvättat den ordentligt innan jag började idag, men det orkade jag inte. Alltså en sak jag är dålig på, det är faktiskt att tvätta mina borstar som jag sa innan, och svamparna. Men det här är ju den som Therese skickade hem till mig, jag tycker faktiskt de är bra. Men jag har inte tvättat den, så den kommer jag använda, så det blir ingen stick här inte. Nu är det jättedumt för att jag behöver använda den här spegeln. Måste lägga på foundation, jag blir jättestressad Felicia! Och sen går jag in med en foundationborste, den är från Sigma och är deras Curved Kabuki F83. Och med hjälp av denna här så buffrar jag in. Jag har ingen sån borste som heter Sigma Beauty K F43, men jag har en smutsig svamp, så det kör vi med. Foundationen i min hud, jag gör inte för mycket sveprörelser utan jag mer liksom trycker in den. Jag brukar gilla att efter att gå in med en beauty blender eller en makeup sponge och bara fixera så att den ligger fint och det inte är några borstrån i foundationen. Jag har jättelite foundation, jag måste lägga ner. Efter foundation så... Ah! Jag är inte klar! Vänta då! Jag måste ha mer foundation. Det känns som att jag är ett labb och bara... Nu känner jag som att jag är jätteslarvig, så här slarvig brukar jag inte vara när jag ska sminka mig själv. Så, nu kör vi! Concealer, och nu kommer ni alla hata mig för att jag kommer använda Tarte's Shape Tape. Varför ska man inte använda det? Den här är skitbra, den här är typ 2 år gammal, jag köpte den faktiskt när jag var i LA, där kom den! Men jag har den i färgen Light Medium Honey och... Jag har min färg light medium. Jag applicerar den under ögonen. Under ögonen. Den har på att ta slut, men jag har en backup som tur. Min håller också på att ta slut. Ni ser att det är snustort. Det är Sahara här på min huvud, för det kommer inte ut någonting. Så jag tar den lite under ögonen. Och så en liten finne, den döljer vi där, lite längs näsan. Denna här är grym i teckningen, I freaking love it. Ja men gud, den är så torr. Nu är all concealer utbländad, ja. Och det är dags att gå in med lite baking powder under ögonen och på alla andra ställen. Detta kommer från Kat Von D och är deras Lock It Setting Powder. Den har inte jag, min är från Lumene. Nordic Choice, Nordic Chic, Nordic Chic. 4 år gammal typ. En translucent, och kan vi bara prata om hur stor denna burken är. Alltså den är humongous, kommer räcka mig antagligen ett år bara för att jag bakar som satan. Men den är väldigt väldigt stor och den är väldigt väldigt bra. Så I highly recommend. Så jag går in med min sponge och sen bakar jag på alla ställen där jag vill bika och ljus upp. Ja. Jag glömmer så snabbt. Ta det lugnt Felicia! Medan så väntar på att... Vad gjorde du på näsan? Alltså, när jag bakar, då gör jag bara under ögonen och det är nog därför min inte håller, det är därför min håller så länge. Nu ska vi se. Alltså jag märker nu att jag är sån jävla amatör när det kommer till smink, det är helt sjukt. Kontura näsan har jag fan aldrig gjort, jag vet inte hur man gör. Jag skulle vilja lära mig det för det blir så fint och snyggt med hela sminkningen, men jag har bakat på hakan. Vad har hon contourat redan? Brudet ska få sjunka in och sätta all concealer, så går vi över till brynen. Här använder jag en brynpenna från Kat Von D, det är deras signature. Jag har inte en brynpenna från Kat Von D, men jag har den här. Min är från Anastasia Beverly Hills. Då kör vi Felicia. Signature Brow Precision Pencil i färg medium brown. Oh, den här är också grym, den har en jättetunn. Tunn penna, alltså supertunn, den är i princip platt och jättespetsig. Och sen på andra sidan så finns det en spoolie brush, vilket är ett måste. Så det jag gör är att jag bara borstar upp mina bryn och sen så fyller jag i där jag vill att de ska vara mer markanta och tjocka. Jag börjar alltid från längst in och går utåt. Alltså hon är så modig som filmar så nära. Alltså det är verkligen den. Och jag har så jävla mycket torra fläckar och alltså jag sa hon är helt jävla flawless, det är inte en enda finne på den kvinnan. Ja, det är tur att ni får se nära på henne. Och inte på mig. Och för jag tycker det är lättare, men man kan givetvis göra precis som man vill, of course. Och hur jag gör är att jag sätter pennan och sen så drar jag små streck uppåt.
för att göra brynet mycket tjockare. För att jag älskar thick brows. Sådär, nu går jag in. Nej, nu är du för snabb. Vänta, för fan, jag har bara ett öga. Jag gör ju alltid brow lift. Och då känner man verkligen att formen sitter mycket. Alltså det blir så himla mycket lättare när man gör brow lift. För bryna bara ställer sig så som du vill ha dem. Men nu när det var flera veckor sedan så börjar jag känna att de börjar falla igen. Och då är det jättesvårt att forma dem. Och jag har så jäkla långa bryn. Jag skulle kunna fläta ihop dem. Så det var ett bryn. Kör vi andra? Har hon gjort andra? Nej. Bullborsten och borsta ut pennan ifall det finns några skarpa linjer eller skarpa strån som jag har ritat. Brynfilén jag tänkte använda idag är... Nu har ju båda bruna bryn. Idag är från Edelmin Rose är deras Perfect Eyebrows Fiber Infused Volumizing Tinted Brow Gel. Det var 100 namn på den. Jag skäms för att visa upp den här. Det är fruktansvärt. Jag har en brow gel. Visst var det brow gel de pratar om? Jag har en brow gel. Den är... Ja men alltså kolla. Den är så snustorr den bara kan bli. Den här är också typ helt seriöst. Jag vågar säga 2 år gammal minst. Jag fick den här i någon goodiebag eller någonting. Och den är skitbra. Så nu när jag ska sminka mig så försöker jag liksom få ut allting på kanterna så här. Då, som den snåla jävel jag är. Och den är så sliten så jag kan knappt se vad det är för märke. Jag tror det är från Rapid. Eller Rapide. Eller vad de heter. Jag är lite osäker på namnet. Men det enda jag vet att jag måste skaffa mig till. Att liksom ingen produkt på. Okej, nu kör vi Felicia. Det var ett långt namn. Det här är i färgen medium. Och som namnet säger så har den små fiber, ja, hårstrån eller hår i sig. Som gör att du får lite tätare och tjockare bryn. Så det jag gör är att jag försiktigt borstar alla mina hårstrån uppåt. För jag vill ha den här buskiga effekten. Nu är båda brynen färdiga. Nej, så det är de steg inte. Är de lite buska nu? Borsta bort allt pudor och sen ska vi gå över till contour, bronzer och blush. Yes. Så borsten jag kommer använda är från Sephora och är deras Pro Feather Wave. Min är från Makeup Store och heter Powder 400. Powder Brush i nummer 91. Och jag sveper inte när jag borstar bort med puder. Jag mer buffrar in det i huden. Okay. För att använda puderresterna liksom till resten av ansiktet. Till contour och rouge. Nej, vänta då. Jäklar vad snabb hon är. Buffrar in det i huden. Shit, jag känner verkligen hur torr hy jag har. Jag ser det här runt. Jag är skittorr. Så. Jag har 2 helt nya produkter, båda är från Morphe. Den ena är en bronzer som heter Debutant. Och den andra är en blush trio som heter Pop of Blush Talk Flirty. Och jag använder face palette från Kaja. Då har jag contour, bronze, blush och highlight i ett. Den här är svinbra, jag älskar den. Vi kommer att applicera highlighter till sist. För att jag vill att highlighten ska ligga ovanpå fräknarna. För annars tycker jag det ser konstigt ut. Fräknarna? Jag har inga fräknar. De fräknarna ligger över på highlighten. Så vi ska börja med att bronsa hela ansiktet och även kontora näsan. Okay. Så här ser bronsen ut. Så den kommer i en liten förpackning med ett genomskinligt plastlock. Jag kommer använda mig av en snedskuren borste från BH Cosmetics i nummer 03. Jag kommer använda mig av en snedskuren borste från Makeup Store i nummer 501. Och det här är en blush angle borste. Jag använder den ändå. Så vi tar lite produkt på borsten. Vi börjar smått och går in med mer. Och sen går jag in under kindbenet. Jag tycker den ser fin ut. Den var väldigt, väldigt pigmenterad med tanke på att jag bara tog ett litet dipp. Ja. Men den var lite blandad ut och
färgen var väl en blandning av kall och varm. Och nu kommer jag dra ner produkten på käken, alltså längs käklinjen för att markera den. Vi kommer gå in med ytterligare en bronzer sen ovanpå detta här. Men innan dess så går jag in med samma skugga från Morphe och en smal borste och kontrollerar min näsa. Oj, det här ska bli spännande. Smal borste, vilken ska jag ha? Jag äger bara 3 stycken. Jag tror att vi tar... Nej, hon använder en lite större, men den här har jag jättemycket produkt på. Det är jättemycket ögonskugga på den. Så vi tar den här. Nu är lite här. Vänta, stopp, stopp, stopp! Felicia, för fan! Men alltså, det här kommer inte bli bra. Det kommer liksom inte bli någon skillnad. Och den gör hon på näsan. Jag vet inte vad jag gör. Nu går jag in med samma borste som jag använde längs kindbenen och jämnar ut de små kanterna. Jag vet inte om det syns på kameran, men min foundation har lyft längs näsan när jag la pudret. Jag har små prickar. Men som tur ska vi gå in och göra lite fikfräknar, så förhoppningsvis så försvinner det. Innan vi går in med fräknarna dock så ska vi lägga lite blush. Och då ska jag använda detta lilla triot från Morphe. Och här använder jag en snedskuren fluffy brush från Morphe. Och det är deras rose gold collection om jag inte minns fel. Så vi tar lite av det mittersta och... Jag har en borste från Kilas heter det. Alltså det här är en jättegammal borste. Jag tror att jag beställde ett set från Coco Panda. För flera år sedan. Jag kan inte minnas när det var. Det är liksom vissa är kvar här. Den är därifrån och sen har jag lite blandat från Real Technique eller vad jag heter. Och sen har jag någon från Makeup Store och sen. Alltså det är så jävla mycket blandat. Det är det jag borde önskat med julklapp, ett nytt borstsätt. Men då har jag den från Kilas. Alltså det är liksom tejp på den. Den är fruktansvärt smutsig. Men det blir bra för idag. Men den blushen som jag kommer använda är också från Kajas palett. Lite av den längst ut. Och sen så går vi bara från äpplet upp på kindbenen. Sista steget innan fräknar är bronzer. Och den här kommer från Makeup Store och är deras bronzing powder i färgen Turtle. Den här är en brons. Jag har en liknande sån. Nu ska vi se om jag hittar den. Min är från Max Factor. Den här tycker jag är jättebra. Den är inte så dyr heller, haft i många år. Då köper jag, den ser ut så här. Så ser den ut, ni ser att det är en liten mix av bronzer, highlight och lite allt möjligt där inne, den är skitfin. Big färg när man väl applicerar den, som ni ser så är den grymt pigmenterad och väldigt skimrig och fin. Vänta, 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 vänta! Du är för snabb, Corina! Nu är det äntligen! Stopp, du gjorde hon lite. Den här brukar jag använda dagligen. Nu har jag ju blandat borste här på olika produkter med skitsamma. Dags för mina fikfräknar. Jag har fått så mycket frågor om hur jag gör det så här. Jag har aldrig gjort fikfräknar. Jag har för mig att jag har lagt upp en tutorial tidigare. Men jag visar igen. Jag kommer använda 2 olika metoder. En penna samt en bronzer. Så hur jag gör är att jag går in med en sån här stippling brush. Den är också från Morphe's Roll. Jag har ingen sån. Och det enda jag tänker nu är att jag kommer typ få använda den här. Från Pixi och är deras Hydrating Milky Mist. Jag har ett annat setting spray och det är Dewy Set från Anastasia Beverly Hills. Den här tycker jag faktiskt är jättebra, så jag har inte den, Felicia. Jag sprayar i borsten ett flertal gånger. Nu måste jag bestämma hur jag ska göra, för jag har inte ens en borste. Jag kommer nog använda min brunpenna och göra små prickar. Det är väl den närmsta fräknar jag kommer komma. Så att den blir i princip blöt. Och sen så bara slår jag penseln mot ansiktet. Och det är så här jag gör. Jag bara upprepar detta tills jag känner mig nöjd. Jaha, då ska vi se om vi kan få till lite fräknar här då. Det här kommer bli så fult. Det är ju, alltså, jag älskar fräknar, jag tycker det är jättefint. Men man ska ju fan inte göra det med en brun penna. Åh, gud. Helt
plötsligt börjar det här kännas som en halloween-sminkning. Alltså fräknar är skitsnyggt. Alltså det känns som att jag har en spik och gör hål i huden när jag är så här. Det är typ ont. Jag ser ut som en påskkärring. Det var exakt så här min mamma målade mig. När jag skulle ut till påsk och leta ägg. Och tycka godis av folk. Nej, det är fan halloween. Men det, vi gjorde det i alla fall. Alltså det... Fan, jag vill ha snygga fräknar. Vad är det här? Det är jag har bruna pluttar i ansiktet. Ni ser ju att det ser för jävligt ut. Ja, det är den närmsta fräknar jag kommer i alla fall. Nu känner man rätt så nöjd med de små fräknarna. Så nu ska jag gå in med pennan jag visade i början. Och placera fräknar lite större där vi vill ha dem. Hon kör bra. Ja, men hon använder ju fan eyeliner nu. Det kan jag inte göra. Nu har jag placerat fräknar där jag vill ha dem. Så det är dags att gå in med highlights. Här har jag även en ny produkt från Morphe. Det är deras High Impact Highlighter i färgen Stardust. Den har jag inte. Jag kör fortfarande på samma palett sen första minuten av den här videon. Och det är Kaja. Så där finns också en skitbra highlight. Det är en i princip vit highlight. Och jag har inte ens swatchat den här. Så jag tänkte att vi gör det innan vi applicerar den on my face. Oj. Okej. Den var rosa i undertonen. Och jag... Rosa i undertonen. Jag har en annan highlight här. Varför är det papper på den? Den är helt ny. Rosa i undertonen. Då tänker jag väl att... Då tänker jag väl att vi kör den här. Ser ni? Snyggt! Åh jävlar. Alltså den var i princip rosa. Oj oj. Jag går nu in med en annan highlight först och lägger det som grund och sen toppar med den här ovanpå. För att jag vill inte vara enbart rosa i ansiktet. Så jag kommer gå in med den här highlight-trion från Urban Decay. Då tar vi upp den här igen. Kristen Lian, min absoluta favorit highlight. Jag kommer blanda den i mitten med den bronsiga längst ut. Och jag applicerar den med en borste från Anastasia Beverly Hills i nummer A23. Jag applicerar med en borste från Makeup Store Fan 812. Den här är skitbra. Jag har en ny favorit highlight borste till just brynbenet. Den är från Morphe, självklart. Och är M134. En pytteliten, liten fan brush som gör in perfekt längs brynet. Jag tar den här. Så nu går vi in. Vänta! Jag brukar lägga concealer här under, men det har inte vi gjort idag. Highlighten från Morphe och toppar ovanpå allt annat. Borsten jag använder är från Take Two Cosmetics, har jag för mig. Det är en väldigt... Borsten jag använder är fortfarande från Makeup Store Fan 812. Väldigt stor fluffy fan brush. Så vi tar lite av highlighten på denna. Och går in ovanpå allt annat. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här highlighten. Jag tyckte den var mesig. Alltså, den syns ju inte ovanpå allt annat. Det är liksom bara blinding tack vare Urban Decay highlighten. Så jag får läcka lite mer om den här för att se vad jag tycker om den. För att just nu så blir jag lite besviken. Nu är vi nästan klara. Allt var kvar. Eyeliner, fransar, mascara, läppstift och setting spray. Jag använder Epic Ink Liner från NYX Professional Makeup. Den här är absolut den bästa eyeliner jag någonsin har testat. Fast nu ska jag berätta för dig, Felicia, att jag använde en eyeliner från L'Oréal Paris. Perfect Slim heter den. Från Coco Panda. Den här är den absolut bästa jag har testat. Nu är den ganska torr faktiskt. Jag gillar ju när eyelinern är blöt. Men den här, alltså... Det är nästan knappt så att den överlever. Men vi klarar det idag. Här gäller det verkligen att ha tålamod. Så hur jag gjorde var att jag försiktigt gick in och ritade en liten linje. Alltså pytteliten. Jag börjar med konturerna. Och sen så går jag in och fyller i dem så att det inte blir käpprätt åt helvete. Det kommer bli käpprätt åt helvete. Åh gud. Åh vänta. Nej, nu blir jag nervös. Vänta. Jag måste liksom dutta här så att det kommer ut lite. Det är ju snustorr. Okej. Jag kommer gå in med en lite tunnare eyeliner från Kat Von D. Detta här är deras waterproof liquid liner Trooper Black. För att jag tycker det är enkelt. Jag är inte klar! Alltså, ni vet när det blir en sån här som en meme på TikTok. Man bara håller på och håller på och håller på. Och till slut kommer det se ut som en panda.
Men jag tror jag lyckades rädda upp det lite grann i fall. Hennes sticker ut lite mer. Enklare att rita konturen av denna här. Det var det jag gjorde förra gången. Men nu var jag lite mer bold och försökte göra det med en lite tjockare pennan. Så jag kommer först gå in med denna här och sen fylla i med Epic Ink. Åh gud. Nu är du för snabb! Åh gud, nu har handen för jag syr inte. Så. Okej, vänta. Väldigt rak linje, för om jag får säga det själv. Med en torr eyeliner. Och de ska gå ihop här. Den går upp där, och sen ska den in där. Nej. Fuck. Nu förstörde jag det, Felicia. Den ska liksom hela vägen in, ser jag ju där. Det här var jättesvårt. Hur fan gör hon det här? Det är helt sjukt. Nu har jag gjort ena ögat. Ja, den går in där. Nu är ett öga klart. Och som ni ser så är det väldigt simpelt. Det är bara att rita ett streck. Simpelt! Simpelt. Det här är inte simpelt. Att lägga mascara är knappt simpelt, Felicia. Jag ser nu att hon även har fyllt i här nere. Så, och vet ni vad det värsta är? Jag ska göra samma på andra ögat. Sträck och sen fylla i det hur tjockt man vill ha det. Nu är båda ögonen gjord. Snart. Nu var jag för kaxig, hörni. Jag tänkte att jag skulle kunna dra det ett svep, men inte. Alltså jag ser att mina går för långt upp. Nu är den här så jävla torr. Jag måste göra så här för att det ska komma ut. Men det kommer ju inget. Nej, nu kände jag att det här ögat blev inte alls som det första. Så, det är dags att applicera fransar. Dessa här kommer från Your Lashes och jag har använt... Jag har inga fransar. Jag får bara köra på mascara. Okej, vänta. Den jag använde är Telescopic L'Oreal. Alltså den här har jag använt sedan jag var typ 12 år. Den är så jävla bra. Jag kan länka den och typ annat som jag tycker är bra som jag använder idag i beskrivningen. Om ni skulle vilja handla någonting. Jag vet, jag förstår inte varför man skulle liksom vilja ha en sminklåda som ser ut som min. Men vissa produkter som jag använder idag är faktiskt jävligt bra. Där, alltså bland annat den här mascaran. Jag vet att man ska göra så. Nu kommer det komma i kommentarerna. Du får inte pumpa mascaran för dig! Jag mött dem x antal gånger, därför har de inte längre sin kartong för att jag råkat slänga dem. Detta här är mina absolut favoritfransar ever. Jag lägger mascara så länge, gumman. Nu är bägge fransarna på och... Skynda då. Jag känner mig jävligt seg. Den här var också jättetorr. Alltså mina fransar blir så långa. Det är helt galet. Jag har två fransar. Här. De har blivit så långa. Så de har gått av som en växt. Och bara lägger sig ditåt. Helt platt. De ger upp. Alltså de går verkligen upp. Bokstavligen. Snyggt. Innan vi applicerar mascara ska vi gå in med en penna längst ner i fransraden. Den här kommer från Ja, det är för sent, gumma. Från Ikea och är deras 24/7 Glide On Eye Pencil i färgen Lucky. Lucky är en brun, bronsig färg skulle jag kalla det. Och jag kommer applicera den med en platt borste från Wet n Wild. Det står tyvärr inget nummer på den här. Oh, så jag kommer ta lite av produkten. Innan. Och sen så kommer jag sudda ut den längst ner i fransraden. Nu fattar jag tror de menar det här uppe vid mascaran. Jag bara, det är för sent. Jag kommer använda den färgen för jag ser att den hon använder lite åt det röda hållet. Så jag kommer använda den, Tokyo, från Kajas ögonskogspalett. Och jag kommer använda en av de tre borstarna jag har. Så vi får ta... Vart är den då? Vi får ta den här.
Mascaran jag kommer använda är från Smashbox. Stopp! Alltså, det blir nästan fint. Det ser inte för jävligt ut. Hade jag bara fått till linjerna lite bättre så hade det här sett bra ut. Eller hur skulle jag säga? Mascaran jag kommer använda är från Smashbox. Jag brukar faktiskt inte lägga mascara på underfransarna för jag kan känna att ibland ser mina ögon väldigt tunga och trötta ut. Men på senaste tiden så har jag börjat göra det igen och jag tycker att det är väldigt fint. Lite grann. Och jag har så jävla långa underfransar som blir så långa också. Så. Nu är ögonen klara och nästa steg är läppar. Den här färgen beställer jag från Beauty Bay. De har fått in alla nyheter och jag älskar den här färgen. Jag måste gå och kolla om jag har ett läppstift. Den här är röd. Den är också röd. Jag hittade ett från Therese egna Indie Beauty-märke i badrummet. Och det är typ det enda jag har förutom de röda. Och den är faktiskt mycket mörkare än den som Felicia visar. Men det är tyvärr den enda jag har. Men jag tänker att jag tar den och sen tar jag något lite glansigt på. Kanske det blir lite ljusare eller något. Den är typ min läppfärg fast lite... mörkare skulle jag vilja säga. Alltså jag tycker verkligen den här färgen är så jäkla snygg. Den är matt för er som undrar, men känns inte för torr på läpparna. Den känns skitbra. I loved it. Jävla gott att lukta. Nu var jag för snabb med det där. Jag bara pff. Jag måste fokusera. Och sen tar jag lite, jag har sån här Lip Loving Balm från NYX. Den är lite åt det rosa hållet så jag tar bara lite. Jag vet inte om det här kommer att bli ljusare men... lite bättre blev det. Precis som jag hade på bilden som jag lade upp på Instagram så tänkte jag applicera en liten kristall på läppen. Och dessa kristallerna köpte jag för väldigt länge sedan på Wish. Jag har ingen sån. Men jag vet att jag hade glitter på golvet, jag får bara kolla en sak. Nej men kolla, alltså jag är så jävla bra. Kolla här nu. Jag hittade en sån. Den här hittade jag på golvet. Så vi applicerar en liten crystal. Svårare än så här var det inte. Nu är vi framme vid det sista steget i den här tutorialen. Setting spray. Jag beställde hem detta här från Beauty Bay förra veckan. Det är från Cover FX och är deras Do It Finish Setting Spray. Misten på det sprayet är så himla fin, men det luktar inte jättegott. Så är du känslig mot olika sorters dofter eller lukter, det är typ slut. Kanske inte rätt spray för dig, men kändes väldigt skön på huden. Så jag hoppas verkligen att ni gillade den här videon och ja, hur den lyckan blev. Om ni gjorde det så får ni jättegärna ge videon en stor tumme upp. Tumme upp för dig baby! Ja, jag måste göra en sån som Felicia gör. Musik nu! Alltså jag ser för jävligt! Men alltså så dåligt var det faktiskt inte. Hon hade ingen ögonskugga idag. Oh, det kliar jättemycket här uppe. Åh gud vad skönt. Alltså... gud jag käkar nästan upp den. Måste ha den på. Jag är faktiskt ganska nöjd. Jag har någonting i ögat så det gör jätteont men vi skiter i det. Jag är faktiskt ganska nöjd. Det svåraste och det som jag blev mest nervös över det var eyeliner-strecken. Men jag tycker inte att jag klarade hyfsat bra. Jag tycker att vi ringer Felicia och frågar henne om hon tycker. Nu blir jag nervös. Nej, misslyckades. Fan Felicia, svara då. Men vad fan. Nu ringer vi Felicia. Hej då. Jag hittade den här på mattan. Är det en paljett? Alltså jag måste säga på långt håll. Men alltså, kolla. De här var svåra. Men jag fick typ till dem lite grann. Eyeliner är ju jättesnygg. Ja.
Och sen så kunde inte jag fransa. Jag fick ta min brun penna. Men alltså det ser ju skitsnyggt ut. Förutom lite fläckar. Men alltså. Ja, alltså jag ser lite ut som en påskkärring. För fläckarna är verkligen jämnt stora. Och så väl placerade. Alltså det funkar. Det funkar. Och mitt hår är för fettigt så jag kan inte ta ner det. Men alltså så här ska man ju se ut när man är klar. Ah. Ifall du inte visste. Du sitter också och filmar. Hej. Nej, för att jag brukar använda tejp när jag ska använda eyeliner. Nu gjorde inte jag det idag. Alltså den är fruktansvärd, men på avstånd så. Den är snygg. Tack gumman. Jag sitter på skit på. Hade bara satt lite till pensel, bara ställt upp lite. Exakt. Ja men vad kul att du ändå tyckte att det var helt ok. Jag tycker det är jättebra. Ja vad kul att du ville svara då. Och tack för att jag fick följa din look och sminka mig som dig. Det var bäst att du gjorde det. Puss puss. Hejdå. Ja hon vart ju nöjd i alla fall. Det var ju godkänd av the one and only. Och då känner jag så här: fuck all smink i världen. Känner jag. Ingen tänkte ihop det här för femmare. Tusen tack för att ni kollade hörni. Tack Felicia för att jag fick sminka mig som dig. Och för att du godkände mig. Alltså jag kommer leva på det här så länge. Berätta gärna vad ni tyckte i kommentarsfältet. Och om ni vill att du ska sminka mig som någon annan eller någonting nästa gång. Det här var ändå kul. Puss och kram. Hejdå. Jag måste gå och ta bort det här snabbt.